Hej, jag ska ta till dag nummer 8 det är julskit här, så vi ska ta några frågor. Vi ska se hur Fredrik är på julfrågor. Eftersom att jag ändå hade den här random quiz, random information om julen, så kanske jag är jättebra på detta, kanske är jättedåligt. Men vem vet, häng med och häng med. Och fråga nummer 1 är: vad heter varje söndag innan julafton? Och varje söndag innan julafton, det är självklart advent. En första, andra, tredje och fjärde advent. Fråga nummer 2, hur många visa män kom till en gåva med Jesus? Det roligaste är att det står inte hur många visa män som kom faktiskt med en gåva till Jesus, men man brukar säga 3 eftersom att det faktiskt fanns någonstans 3. Men det står ändå, liksom det stod aldrig 3, det stod aldrig 3, utan det var bara, alltså 3 brukar man säga, men det står faktiskt ingenstans riktigt hur många. Så minst 1. Fråga nummer 3, hur gillar kung Vansala Salash sin pizza? Och jag vet inte vem kung Vansala Salash är, men han gillar den bröd. Fråga nummer 4, vem är det som ger julklappar till barnen i Holland 4-5 december? Jag vet inte varför, men jag tänker julbocken. Julbocken is the shit in Holland, we can always guess. I vilken stad var Jesus född? Jesus var född i Jerusalem, I guess. Eller var det? Jo, just det. Jo, ja, jo, Jerusalem var Jesus född i. Hur många presenter gavs det ut under de 12 dagarna av julen? Och jag vet faktiskt inte, alltså jag läser inte Bibeln och har inte koll på det, men vi säger att det var 18 presenter under de 12 dagarna av julen. Vilket århundrade skickades det första julkortet? Det var faktiskt på 1800-talet. Hur många av Rudolfs vänner har ett namn som startar på D? Och det är Dexter och Dasher. Vilket land kommer julgranen från? Jag vet inte varför, men jag har lite tyska, men jag tror inte riktigt att det är Tyskland. Men jag tror även att det kan vara typ, vi säger typ vi säger Egypten. Egypten är fint. Ja, bra. Bra. Vad kommer efter I'm dreaming about a white Christmas and there is nothing fun. Vilka var de första som besökte bebis Jesus? Och det var väl änglarna. Änglarna var de första som bara: hi, you have the baby of the Lord, tror jag. Och vad ska bringa tur om man hittar det i sin julpudding? Jag vet faktiskt inte vad julpudding är, men det är väl någonting man har utomlands. Men liksom, jag tror att man ska hitta en kanelstav för att få lite tur. Och sist men inte minst är sista frågan: var sov bebis Jesus? Och bebis Jesus sov faktiskt i en krubba. Hihi, jaha. Och nu ska vi se hur många rätt vi hade. Hihi, ja. Och jag fick hela 5 stycken rätt. Så jag känner alltså 5 av 20 är ju bättre än 0 av 20. Så man får vara glad i det minsta lilla här i livet. Men det var nog allting för idag. Tack för att ni följt med. Glöm inte gilla, kommentera, klamma det vad ni gör. Och vill inte göra någonting alls, bara bye på er. Liksom jag har inte tid med er. Så känner jag så här: vi hörs och syns någon annan dag. Så där försvann min mobil. Puss och kram.